20, den börjar brinna. Va? Bilen. Nej, under 10 då. Eller 15. Eller lägre än 20. Nej, vi fighten här uppe i berget. Usch. Gött. Då drar vi upp högst upp på berget, grabbar, och så låter vi så mycket. Nej, under 20. Nu brinner vi. Åker bara uppåt berget. Det är 17 kvar, så det är lugnt. 16 kvar. We better jump out soon. Ja, jag hoppar ut här. Jag kommer så spränga. Hoppa ut då, vad gör du? Varför spränger du den där bilen för? Vad gör du? Jag ska se vad som händer. Men det kommer... Vad tror du kommer hända? Vad tror du fysikens lagar gör? Och sen kanske du en granat. Oj, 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 den här bilen är jobbig. Nej, den lever. Nej, inte nu. Inte nu. Inte nu. Ah, fuck! Ja, men den lever ju, gammal. Vart? Vart finns folk då? Vad sticker jag härifrån då? Folk med mig. Jag kommer där. Nu är du, det här är vi! Här är vi! Hopp. Skjuter ni på varandra? Du ska upp där, upp på berget. Det finns husvagnar där. Ja, där. Sosk. Sluta drifta för fan, jag skjuter i huvudet och dör. Men jag skiter i. Ops. Va? Anton, vart tog du vägen? Ja. Ser du Anton på kartan längre? Jag ser det. Åk upp på berget så är vi här. Han tog du vägen nu då? På väg. Där borta är det. Ja, upp på berget. Jag kör en HP på den här. Ja, då så. 20 börjar den brinna. Ja. Jag kommer upp på berget här. Det var en död. Mor. Holy moly! En pushar på nåt. En höger kedja. Där kedja. Bra Fredrik. Vårt slopp. Nice. Bra Fredrik. Bra jävla vänta. Fyra på honom i fem kort. Fem lång. Nej. Nu är det alla resten lång. Jag vet fan, jag såg i alla fall. Fyra matcher så såg jag. Fan vad död jag är. Nej, på sitt elevator. Nej, nu är han i dem. Oj! Let no scope. One, two main, two, one fork, one main, one side. Men alltså, du kan inte se han. Alltså jag hatar det här jävla huset för allt. Va?
one fork. Fan, kan vi inte träffa någon? Ja. Dubbe. Jag kommer. Wow, trollade mig. Det är inte det. Ja, clutcher kick. Vi satt. Det är som en skada 84. Men bara second man. Kom då. Vi mysar lite. Hej! Klivan, snälla, klivan. Yes! Springer jag. Oj, gud. Okej, måste jag avsluta det också. En till. B är clear. Fan, vad hände där? Jag hade ingen aning om jag skjuter den. Ah, second ace, I go! Ta en ace. Give me you motherfucker. Nej, döda han inte! Döda han inte! Ska jag döda honom? Nej! Han är skadad, 61. Han är på lång här då. Vem nu, Vic? Fixa han. Baitar. Var på lång? Han var ju nyss. Hej! Var det är han? Ja!